Guten Morgen! Guten Morgen! Ifrån! Ora. Så jävla gud, vi är här! Vi är tillbaka! Efter en liten tuff roadtrip igår. Det var inte så tuff, men klipp in några korta inslag här så ni får se. Det är jäkligt skönt denna gången att vi inte är fyra pers som ska trängas in i bilen. Det här var ju helt perfekt ju. Den är nästan gjord för oss. Magiskt. Och sen ska det bli jävligt gött att lämna det här äckliga. Det typ smälte idag från ingenstans. I förrgår var vi ute och sladdade. Och idag ser det ut så här. Alltså, ja, idag hade vi inte kunnat sladda det. Nej, på gruset typ. Yes, let's go! Det är året! Fan vad kul! Så tuff var den inte. 7 timmar, det var första roadtripen för den här säsongen. Det är så jävla gött att vara tillbaka och göra lite roadtrips i svenska fjällen. Här har vi då lite nya godsaker. För det är ju som så att jultomten har ju kommit med lite nya chimigrejer här. Det här är ju ett brutalt samarbete med Chimmy som har släppt en ny variant. Jävlar vad de har släppt ut. Premium! Premium, och du får med en flatljuslins. En svart lins plus linsen som sitter på. Oj. Och de är ju inte fula. Så de här tänkte jag köra idag. De är riktigt snygga. Fixade ett par till dig också. Oj. Den här färgen. Ja, du tänkte dem då? Ja, jag tänkte att du ska poppa lite. Mm. Oh, jävlar. Den är fett snygg alltså. Mm. Wow. Det är riktigt nice. Och sen så har du din extra lins här som är... Är den mörk, det blir, nej, den är ljus. Ah, den är så, ja, du bestämmer själv. Mm. Så jävla gött. Vi är förresten i min lillebrors lägenhet här i Åre. Det ser ju inte strålande solsken ut, men det ser ut som vinter i alla fall. Det är mycket snö här. För en gångs skull när man kommer till Åre så är det faktiskt inte minus 30. Förra helgen var det helt brutalt kallt. Jag har sett från folk som var här, liksom. Vi knappt var ute. Det är nice. 5 minuters promenad. Ska vi glida ner, hämta upp våra liftkort här i VM6an. Så med lite tur kanske vi får sol sen också. Alltså då är det med, inte lite tur, men jävligt tur. Mycket tur alltså. Här kommer han. Har vi det. Ein skipass för dig. Nu är jag sjukt taggad på att gå upp och åka alltså. Jag med. Får alltid lite tid här i början på säsongen när man står i skämt ut liftkort. Många nya liksom, men nu har vi det. Nu jävlar drar vi upp och shreddar alltså. Det finns ett litet rykte om att det kan vara några sekunder från en vlogg här från förra året som syns i VM-åttan. Det finns rykten som stämmer. Ska vi ta och kika ut det nu när vi ändå åker dit? Det ska vi kika på. Fan vad roligt, jag är spänd på att se det. En liten glims av vad vi gjorde förra året. Uh-huh. Om ni är här och ser den kan ni ju ta en bild på den och skicka till mig. Det är ju skitkul ju. Så testar vi spluten nu då. Vad de har att ge. Jävlar vad måste åka rakt och fort på de här skidorna kan jag säga. Jäklar. Skidtestar helgen är det ju nu. Det brukar alltid vara fullt med massa tält här som är i vägen och ha sig. Men flytta till Rökullen. Vi får åka dit och testa några skidor sen tänker jag. Mm. Men det är jävligt nice i alla fall. För nu slipper man trängas här. Det var alltid kaos och folk som körde in i varandra och grejer. Men nu är det öppet och nice. Ska vi se vad det är för skylt jag snackar om då. Mina en sekund av fame. Lite blurrigt framför. Men nu är det också dags att shredda lite här innan det blir mörkt. Så vi drar upp och åker. Would you do that for me?
Nu är det dags. Jag har fryst mina tår redan. Ni som kollade mycket på den här kanalen förra vintern vet jag. Ja, det är väldigt enkelt. Det är inte så skönt. Så blir lunch nu. Vi ska testa här Supperfamiljen efter att en ny restaurang som vi ska in och testa. Som heter La Gondola eller något sånt, va? Ja. Precis. Italiensk mat ska tydligen vara. Tänker vi gå in och se hur det ser ut om vi nu får plats här inne. Kanske många som vill vara in och värma sig nu. Sitta och försöka få igång värmen i mina hela fötter. Alltså, det är helt sjukt. För jag köpte någon sån här grej som man kunde sätta på strumpan som värmde lite. Hade slut på dem. Så det ska jag springa iväg och göra direkt efter backen idag. Sitter jag som en liten boll på den här fina restaurangen. Jävlar vilken utsikt det är. Det ska vara bort. Det här är riktigt nice. Wow. Det har vi gjort bra det. Mycket bra. Så det blir lite pasta för mig. Salsiccia pasta, Albin ska käka en pizza. Jävligt gött alltså. Jag tycker att det verkligen har saknats en så här italiensk restaurang i backen i Åre. Det finns ju inte. Riktigt nice. Jag älskar ju italiensk mat så att kan man låtsas att man är italienska alperna. Kallt är det i alla fall. Trots att det bara minus 4 så är köldeffekten så brutal. Det är rått. Hejdå. Käkade nu för 2 veckor när vi var i Österrike. Så är det är lite skillnad. Det är lite annat detta alltså. Kan verkligen rekommendera salsicciapastan där alltså. Nu är det ju lite... Vad fan är det här locket? Det är ju jättevackert där borta och här är helt vitt. What the fuck man? What the fuck? Det är ju lite i det mörkare laget nu alltså. Så jag tänker att... Så här kan jag åka. Det är jävligt snyggt. Fortfarande lika lätt att byta lins och jävlar vilken skillnad detta gjorde. Nu kör vi som en ny människa. Ja, exakt. Det är verkligen gött att ta på en ljusare lins när det börjar bli lite skymning. Man blir så trött att vara mörkt tycker jag. Jag sa ju det i Bentley-videon att man har inte mycket ljus att jobba med i Sverige nu. Och här uppe har man ännu mindre ljus att jobba med. Det är sjukt. Det är också coolt att solen går ner strax efter klockan 1 här liksom. Men nu fryser jag så nu vill jag åka Albin. Ja men. Ska vi köra lite gimbal och grejer nu så det blir lite coolt på den här rulliga snön. Det kan vi göra. Ja. Ooh, baby, don't need you to love me, so you shouldn't worry. Closing all the stuff you left behind. Don't want it lying all around. Don't want a thing here to remind me of your presence, cause I'm much better without. No need for memories at all. I'm done erasing you, my love. You can't come crawling back here no more. First you love me, then leave me, then say you're lost without me. I found myself without you, I'm sure. Look at me. Vi fick ju till några pudersvängar här. Det var blandat med kanonsnö. Det var så jävla farligt när man svängde. En riktig big ups till Albin som är sjuk och åker utan stavar och med ner i den snön. Med Rannes extrema skidor. Exakt. Ja, det är big ups alltså. Det var en riktigt nice första dag i Åre. Ja, verkligen. Mysig. Förresten, glöm inte om ni vill skaffa ett par nya goggles nu. Perfekt julklapp så hittar ni länken till både de jag har och de Albin har i beskrivningen på videon. Som vanligt. Ni vet det vid det här laget. Nu tar vi sista svängarna ner här i kanonsnön. Ge dem träden bara. We ain't perfect, no. It's a work in progress. Good things go slow. I'm no saint. Om man bortser från att värmen var avstängd i natt så är nog detta ett av de bästa grejerna att bo här. Vi har den här bron direkt från backen. Man kan glida över och komma hem. Och nu blev himlen är helt sjuk! Alltså wow! Kolla det här!
Men det här är så jäkla nice. Då åker man här, kommer man. Perfekt hem. Så jäkla gött. Nu är jag taggad på att gå in och redigera lite till den här klippen från idag. Det ska bli jäkligt gött. Albin har redan smittit in för att filma drönarklippen. Vi sitter här och redigerar lite innan vi ska dra ner och käka lite på byn. Men idag är vi faktiskt väldigt trötta nu efter gårdagens körning och dagens skidåkning. Så jag vill bara tacka så otroligt mycket för att ni kollar på den här kanalen. Och tryck jättegärna prenumerera och tummen upp, för då blir vi väldigt glada. Det betyder mycket. Jag är så jäkla glad av att ni är så många som kollar nu hela tiden. Och det får oss bara vilja lägga in nästa växel. Jag vet inte ens vad nästa växel är. Det här är helt sinnessjuka klipp när Albin är med. Så att, ja, långt outro. Tack för att ni kollade. Ha det bäst. Vi ses igen alldeles strax. Hej!